Hallå, gott folk. Vad är det här för någonting? Det här är köttpojken. Ja. Precis. Och det här är badageflickan. Ja, precis. Jag tänkte att jag skulle visa att jag har roat med mig det senaste. Jag hade tur här för ett tag sedan och satt och kollade på Steam emellan eller i hem till innan jul. Och såg jag att ett spel som heter Super Meat Boy kostade typ 35 spänn. Och jag var 20 på det länge, så tänkte jag, nej, nu jävla köper jag det. Så tänkte jag, för kan jag inte visa det här igen då, köra en liten kort, några korta klipp på Superköttpojken. Han hatar köttpojken, Dr. Fetus. Åh, jävlar. Slagsmål! Ni måste ju få se introduktionen här, ni får ett som stämning till klippet. Ja. Gillar det sig ut med en riktigt gammal film. Ja, han har lite slagen ut. Mm. Ja! Dags då. Jag kan ju visa första nivån först här, ska vi se. Så ni får en liten känsla av hur spelet är. Tom, tom, tom. Då är det så här då. Jag känner på känn att en annan karaktär också, men då vi hoppar så här, vi kan hoppa runt. Vi blodar ner marken där vi går. Så kan vi hoppa upp längs väggar så här. Vi kan springa fort. Och så får vi lite introduktioner då. Sen så går det ut på att där står ju hon, den där lilla bandageflickan där. Så att vi går dit och kollar som händer. Och då klarar man alltså nivån. Jag fick A+ även fast, nej, det måste vara mitt gamla betyg. Ja, det var det. Ni ser det här. Och så, när man har klarat nivån så får man en repris på vad man har gjort. Ska vi se, vi ska gå till Dark World där. Jag tror inte jag är helt klar här, ska vi se. Nej, jag är inte. Checkt. Bra, då kan vi försöka visa lite igen. Här har jag inte fått A+, det ska vi försöka lyckas med. Okej, man för att klara A, alltså få A+ betyg på något, så kan man klara nivån innan en viss tid. Och då ser ni här då, här nere är jag, längst ner till höger. Och du ser att de där dödar mig där då. Men vi ska försöka göra det här utan att dö nu då. Ah, jävlar också. Glömde bort att de fanns där. Jag vet inte hur jag ska lösa det här. Det här gick rätt bra. Jag tror jag redan är för sen tid faktiskt. Jag tror den här var helt svår att klara. Ja, det var... Nej, jag fick A+! Gött mos! Jag vet inte varför man ska få de här alla betygen, men... Ja. Den här har fått A+ på redan, men ni kan ju se. Den här är rätt för rätt krånglig att lösa ordentligt för att... Fick jag bandage har jag inte fått på den här nivån. Nej, ni ser längst dit där det är plåst, band-aid, det är inte plåster. Längst till höger där ska ni se vid den där ena köttkvarnen där, så fanns ett plåster som hängde på marken. Och jag vill inte ta dig min lilla smultromussla. Gött. Nej. Nej! Pan! Ska man... Plåster... plåstret behövs... aj som fan. För att kunna låsa upp nya karaktärer. Det är väl enda jag vet att det används. Jag har inte spelat det så mycket än. Så att jag är inte så super... Fan! Mycket koll på den. Det här är ett spel som kan liknas med Wanna Be The Guy och lite Ultimate Super Mario Brothers och sånt där. För att det är lite så här, du försöker tills du hittar sättet som du klarar nivån på. Fan, jag får inte skynda mig där. Det hjälper inte. Man får dö många gånger innan man klarar sig. Och det som är så roligt med att dö på det spelet är att när man sen... Fan vad dumt det där var då. När man väl klarat nivån sen så kan man ju få se alla sätt man har dött på. Det kan faktiskt vara ganska roligt att se. Fan vad dum jag är där. Den här nivån tog mig ett tag att klara, för jag
har så bråttom ibland. Och springa fram. Det är så jävla onödigt. Varför? Det är för mig att jag kunde hinna innan och... Att jag kunde hinna liksom innan den där kom, den där kvarnen. Ja, det kan jag också. Men då gör jag sådär istället, så det var ju onödigt. Men igen! Ja, ni ser att ja, det här spelet är extremt oförlåtande om du vill. Men där känns det ju bra just nu. Fan! Men det är fruktansvärt roligt. Jag vet inte riktigt hur mycket det kostar just nu, men... nu spelar ju dock inte tiden någon roll, så behöver jag inte skynda mig här. Men fan, jag glömde hoppa. Nej, precis. Jag vet inte vad det kostar nu, men... Jag tror inte det är så dyrt normalt sett heller. Men det var såna julebudarna som sagt. Där man kunde få köpa det billigt. Nu kommer igen då. Ja! Vände! Jag fick A plus, när det måste vara mycket gamla betyg. Det här får ni se. Det ser ni alla sätt jag dött på här under tiden. En gång. Det är lite roligt att se faktiskt. Men några gånger, tre gånger kommer jag bara upp dit. Det var ju rätt dåligt faktiskt. Jag ska se om jag var snabbare. Ja, jag måste ha varit mycket snabbare den här gången än vad jag hade varit om jag hade tagit den här gången. Ja. Så, nu går vi till nästa nivå. En helt oprövad nivå den här gången. Det ser vi spännande. Wow. Okej. Okay. Det där var ju inte så jävla schysst. Så jag måste... Fan. Men jag hoppar ju. Jag hoppar. Vad fan hoppar jag inte för nu? Men jag trycker på knappen, varför hoppar den inte? Dumma köttpojke. Kan du vänta tills den övre där är borta? Fan! Nej, det gick bra ändå. Fan! Sen ser jag så det gäller att pröva och pröva och pröva och pröva och pröva och pröva. Tills att man... Oh shit, det gick och slå där. Det var ju en bra pan att veta. Tills man faktiskt klarar det. Och det är därför jag gillar Ailey. Som sagt, det sa jag tror jag när jag spelade Ultimate också. Att jag tycker om att... Fick jag plus fan också. Hur långt efter tid var jag på den här då? Ska vi se. 5 sekunder! Hur i helvete? Okej. Okay. Ja, då orkar jag inte med. Åh nej, sånt här nivåer där man stressas av någonting är jobbigt också. Aldrig gillat det. Fan. Den här nivån jagades jag av Dr. Fetus. Alltså, det finns en ljus värld och en mörk värld av varje nivå verkar det som. Och, eller ja, inte varje, jag bara sätter på den här än, men ja. Det är bara på andra världen. Fan! Ja, men det här ska gå. Och den mörka världen... Ja, det är ett poster där också. Fan, det måste jag döda mig. Den ska jag kunna ta. Fan. Slarv. Oftast är det nästan bättre att döda sig också. Än att... Fan, vet du. Klosset där ska ju inte vara något jävla... Vara så jävla svårt att fånga så där. Den här är faktiskt förvånansvärt lätt där uppe. Men det här hoppet här gillar jag inte. Åh, plus också! Och klostret! Yes! Shit, det här kommer inte bli lätt. När jag ser hon där som är där också. Okej! Jag står här och hoppar över där. Fan! Det är så mycket så jäkla flötigt här. Fan. Flötigt, det var kanske fel. Turligt eller? Hur fan kom jag igenom där så bra sist? Jag fattar inte att jag gjorde det. Jag måste vänta på den där. Nej, det ska jag inte behöva göra. Nej, det ska jag inte behöva göra. Jag måste bara tajma hoppet till detta. Fan. Det ska jag bara göra sådär. Hur fan gjorde jag det där då? Nu har jag ingen aning om jag gjorde det. Jag kommer aldrig kunna få det sådär, men nu har jag jättedålig timing här plötsligt. Vad fan? Okej, nu får jag vänta på er då, din dumma taggskjutare grej. Fan. Ja, de där som ni ser där. De där som är på andra sidan, eller de där bruna som är mitt i den där stenarna, de går sönder när man hoppar på dem. Kanske måste göra så där på något sätt då, om jag ska klara det här på det. Den här nivån var
riktigt svår innan eller på ljusa världens nyuppsätt. Men det här går nog bli helvete, känner jag på mig. Fan! Så jag kommer nog ett helvete där. Fan, jag glömde hoppa. Men det är sjukt kul och extremt charmigt där spelet. Så det gör ingenting. Nu då ska vi se. Åh, jag fick alla tre, va? Nice. Nej! Skurk också. Ska vi se. Gött. Så. Fan för... Okej, men nu har jag i alla fall fått in den där tekniken där. Då ska vi se om det lyckas igen då. Lite för aggressiv den här gången. Kom igen då, supershot-pojken. Aj. Aj. Gissa vad du går för, din supershot-pojken. Fan, jag... slarvar tyvärr. Men det är... det här spelet går, fan vad nära det var. Går ut på att lära sig att nöta ut så att man lär sig vissa tekniker och kontrollera sin karaktär på. Varje gång man tränar på att hoppa i topp så blir man ju bättre på det. Så. Fan. Så det har jag verkligen märkt. Så det ska vi tänka på. Nu då? Ja. Okej, nu kommer det här, var inte så lätt heller, ursäkta. I offs. Fan! Jag tyckte jag hade mer tid, jag tyckte jag såg och väntade ganska länge där sist gång. Men det gjorde jag tydligen inte. Nu då. Gött mos på klubban. Köttbunken! Åh, oh, plus också! Oh! Det är så jävla roligt. Nu får vi se, nu kommer jag att dö bara gånger. Slaff, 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 slaff. Det är riktigt kul att se de här repriserna. Tyvärr så... sådär, nu är jag klarat. Utom den, nej, den tänker jag fan inte försöka på. Här kan finnas en här warp-värld här förresten. Kan vi visa. Som är lite NES-inspirerade. Så då kan man... ja, får man bara tre liv på sig klara alla nivåer. Det är tre nivåer tror jag på varje sån här, om jag inte minns helt. Ah, fan. De är... därför blir de lite tröttsamma, för måste man starta om från början varje gång. Nej, skit också. Nej. Vi går vidare tycker jag sett. Nu ska vi se, då går vi till The Hospital. Som är nästa värld jag är på. Om. Och jag har kommit ganska långt, jag har inte A-plus på den senaste här. Okej. Nu ska vi se vad det är som gäller där då. Jag har aldrig provat den andra karaktären där, för att jag ska prova den. Ja, det var den här nivån. Den var bara varit nära att klara A-plus. Men det gäller att... den var svår att klara utan att ens satsa på plus, minns jag, för att de här jävla slämbollarna som åker runt där, eller köttklumparna, de är ju extremt mycket i vägen. Så där får man göra när jag ser det som att... ja, det fick jag plus! Okej, okay, visst. Var 11 sekunder? Jag får bara ta mindre. Nej, nej, men det var inte det då. Ja, bra. Jag tyckte att jag slösade mycket tid här. Jag måste vara precis... åh, vad är en sekund för? Okej, okay, det var inte så. Det är som jag såg. Hur i helvete ska jag få det plåstret? Okej. Okay. Det är fläktarna där. Som ni ser så är det fläktar som blåser upp den i luften. Som... nej, men den där måste jag hoppa upp dit. Antar jag. Och sen så får fläkten bort. Det där är nära. Jag måste vända tillbaka lite tidigare.
ännu lite tidigare. Ännu lite tidigare. För, okej, vänta lite. Vänta, om jag gör så då. Okej, jag har en idé. Vi tar dem på tillbaka vägen. Det här var en ny sak som inte du ser som här nivån. Jag har ju varit här en gång innan. Nu när jag tänker efter. Förslarvar jag sådär. Jag klarar ju den andra nivån, men jag känner igen nu. Nyckeln är som ni ser, jag måste låsa upp den här buren med som vår fästmö står i. Ska vi se. Vi tar väl hämta henne först här, ska vi se. Plus. Ska vi se. Trycker man på. Ja, du kan använda tentbordet eller. Eller. Tentbordet eller en kontroller av något slag. Jag kör med min Xbox-kontroller i det här spelet, det tycker jag passar bra. Jag tror att det kanske ska vara bästa. Men det där var väl ändå orättvist. Jag tror det ska vara bästa sättet att göra så här. Jag kan inte gå. Som jag gör om jag satsar på att jag ska försöka lära mig hur jag åker och tar något upp. Ja, det ska ju kunna gå. Verkar det som. Ta den ner uppåt gången där. Det där går ju verkligen att göra. Jag måste bara lära mig. Jag vill gärna få nästa karaktär också. Även fast jag dock inte. Okej, där fick jag en jävla skjuts. Vänta lite. Där kunde jag stå. Nej, jag vill läsa på den nivån nu. Nu klarar den här och så går vi vidare. Jag har plåset en annan gång. Sätter vi nivån. Kanske vi får bättre tid än gång. Super Meat Boy! Okej. Ah, kul! Det var riktigt roligt gjort. Nej. Okej, okay, så det också komma utanför världskartan här, så eller kartan på nivån så. Det där var fan inte, det kan inte bli snabbare så där väl. Hur långt före var jag? Man kan stå till vänster där på plattan också, men det där måste vara mycket snabbare. Jag kan inte se hur jag kan gå fortare faktiskt. Alls. Okej, hon står till vänster där. Okej, okej. Så när man tar nyckeln sätter allting igång här, okej. Där ska jag kunna stå emellan. Det var för sig, så det var mitt eget fel. Yes, det gick. Och där är det till, okej. Okay. Ja, men där, den nivån är inte så svår. Det är bara jag som slarvar nu. Super Meat Boy. Fan! Det var nära. Det var... rätt nära det med. Där var jag för... Jag trodde att den skulle komma snabbare, men det gjorde hon inte. Se. Fan, det är verkligen på gränsen varje gång det är. Nästan. Ah! Vad halkade ner? På mitt eget blod. Ska vi se. Typ nu. Fan också, varför vände jag tillbaka till den där? Jag var riktigt nära. Nej, där skulle jag vänta. Man får vänta lite grann på den här typ platån där en halv sekund eller någonting. Fan. Nej, inte ens den tionde sekunden. Jag får bara typ stoppa till lite. Fan. Vissa nivåer är så här mörka också. Det är lite läskigt. Men varför hoppar jag inte ens med fart där? Det kan man undra. Det är ju stört dumt. Varför kom du bara in där i början? Det kommer vara fel. Men så här är det många nivåer alltså. Så vi
sen är våra dött så jävla många gånger på, så det är, jag vet inte vad jag ska ta med tilltag. Jag har varit så sur, jag har skrikit ut. Men det är inte lika irriterande som andra sådana här bestraffningsspel. Ja! Det här kan bli kul att se med alla. Jag kommer inte dö så många gånger här. Där förlorade jag många liv. Och där förlorade jag många liv. Ja, en sekund i godo. Okej, jag kör mer klipp på det här antar jag i framtiden, men tills dess så nästa klipp som kommer så syns vi där vi kallar på med Super Meat Boy!